I den här lektionen ska jag berätta lite om olika faser som materia kan ha. I grunden så finns det tre stycken: fast, flytande och gas. Ibland kallar man också de flytande för vätska. Om det går mellan fast och flytande kallas det smältning när det går från fast till vätska och stelning när det går från vätska till fast. Om det däremot går från vätska gas, då kallas det avdunstning eller kokning. Avdunstning sker vid en mindre temperatur än kokpunkten. Och kokning, eller också förångning som det också kallas, det sker vid kokpunkten. Om det går från gas till vätska, då kallas det däremot kondensering. En del ämnen kan gå direkt mellan gas och fast utan att passera vätska. Det kallas sublimering, vare sig det går från fast till gas eller från gas till vätska. Ibland kommer du stöta på plasma också, fast det kräver ganska rejäla temperaturer. Det kallas jonisering när en gas omvandlas till plasma. Och då är det helt enkelt så att man värmer upp den så mycket att elektronerna i de yttersta elektronskalen lossnar. Och vi får alltså en gas av jonen. Den här plasman svalnar, då sker en rekombination och elektronerna binds tillbaks till jonerna och bildar molekyler eller atomer. Om vi nu tittar på ett fast ämne, då sitter alla partiklarna relativt nära varandra i en tämligen fast position. Den här fasta platsen rör de sig lite runt, fram och tillbaka, men håller i grunden sin position. Ungefär som när du står i en trång kö där du inte kan flytta dig. Vid den absoluta nollpunkten däremot, då rör de sig inte alls. Ibland är fasta ämnen kristaller, ibland är de så kallade amorfa ämnen. Och i en kristall, där har de helt enkelt en fast punkt. Medan i en amorft ämne, där finns det inget struktur, ingen mönster. Kristallen regelbunden med ett fint mönster. Flytande ämnen däremot, de är lite annorlunda. Där kan molekylerna sitta nära varandra. De kan röra sig däremot, för de hålls bara ihop av svaga intramolekylära bindningar. Alltså bindningar som håller ihop olika molekyler. Så de kan röra sig och flytta sig. Och det här innebär ju att en vätska, ett flytande ämne, kan anpassa sin form efter behållaren. Däremot så sitter de ihop, så att även om behållaren inte har ett lock så kommer den inte nödvändigtvis att ramla ut. Utan de behåller sin plats. Gas, den tredje formen. Där har partiklarna, molekylerna oftast, så mycket rörelseenergi att de rör sig helt oberoende av varandra. Utan begränsas bara av behållaren. Och de rör sig med en medelhastighet som faktiskt rör sig om storleksordningen hundratals meter per sekund. Det beror lite på temperaturen där. Och det här varierar ju. Vissa partiklar kommer att röra sig snabbare, vissa långsammare. Men medelhastigheten, den ökar med ökande temperatur.